Tjenare, tjenare och välkomna till ett nytt jättetrevligt spel här tycker jag, som heter Just Cause 2. Jag har pratat om att spela in det lite, men nu har jag gjort slag i saken och verkligen startat. Nu kommer jag på att jag kanske inte får ha med så många cutscenes, för man blir stämd då kanske. Men vi kör med det, annars förstår man inte. Det här är en, det där är huvudpersonen då, som han själv är, Rico heter. Och det här är ju någon ledare, eller chef kanske man heter, på den här organisationen man jobbar för. Det där är den onda presidenten. Läskigt. Worst case scenario, he's gone rogue. So what's in it for him? Sen den här järnpinnen han har på armen nu, det som är väldigt speciellt med det här spelet. Det är en grappling hook, heter det. Som du kan svinga dig fram med. Nu borde starta igång här snart. Ja, här börjar det skita sig. Bra att de står mitt i helikoptern som är öppen också. När de vet att de flyger över fienderna. Nej. Fångar alltid upp den där alltså. Jag hoppas varje gång att han ska tappa ner den här. Ja, jag tar upp den ner. Okej, då hoppar vi och tar livet av oss. Det man inte vet är att man har en fallskärm då. Det visste inte jag första gången, så jag trodde han slängde sig mot sin undergång. Kan vi se. Vi kommer närmare. Det är väl inget om han. Ja just det, han har ju en iPad på sig typ. Nu kan vi dyka. Där, okej, man började inte med denna. Vi ser. Hoppas jag klarar det här hoppet nu. Det är många gånger jag failat. Skulle kunna dra ut fallskärmen här nu, men okej, vi testar på det. Åker vi framåt här i alla fall. Oj, väldigt snabbt vi åker. Och så när den här fallskärmar har man hur många som helst. Så släpper vi här nu. Ska vi se om vi kan nå marken. Okej, det behöver bara komma över. Väldigt mycket cutscenes här i introduktionen. Ja, det där är ju träligt. Fallskärmen börjar brinna. Ja, men det gick ju bra ändå. Big guns for such a small island. Det är jättemånga one-liners i det här spelet. Det är mysigt. Okej, nu springer vi här. Hur långt räcker grapplinghooken? Så jag ska. Ja, man har inte fått reda på att den finns än. För det är lite tutorial med det här. Okej, nu vet vi det. Kan man dra ner folk så här? Det är elakt. Så ska vi se, hade han pistolen här eller? Vilken någon pistol? Nej. Vad ska vi ha där då? Kan inte dra tag i räcket där. Så. Klättrar vi runt lite. Har vi några vakter här nere? Jag vet att det finns några. Okej, nu har vi ett minneskort. Ner över stupet här. Tänkte att jag ska ner här och plocka deras pistoler. Lämnar de där uppe kanske. Så jag går inte att vrida nacken hur mycket som helst tyvärr. Så här borde det finnas något. Här har vi weapon stash. Kan det finnas något vapen där? En pistol. Det här har jag lärt mig nu på senare tid, att du kan aima. Det är lite synd.
Har vi dem? Nej. Då kan vi aima här. Vilket aim då? Så, headshot. Headshot. Så. Kan vi samla lite ammo och ladda om här under tiden. Kanske ska ha två pistoler. Om man har det. Så nu har vi en i varje hand. Drar vi det sista aset där. Så. Behöver vi liv? Nej. Kan vi... Nu är det något av oss som skjuter på mig. Vart har vi den? Hallå? Jag gillar inte att inte veta vart de är. Där. Var han. Se, där. Okej, nu har vi ett... Eller, nu har vi ett kort, men vi har också en sån här. Kan vi skjuta sönder lite, för det spelet går ut på att skapa kaos. Ska vi se om vi kan skjuta ner det nu, men det är högt här. Så kan vi skjuta sönder lite annat här. För det går upp någon kaosmätare här någonstans. Ja, ni såg att jag fick en kaosgrej under att det står. Jag ska trycka F1 på. Så var det väl någon tank eller något någonstans. Den där. Sen finns det något mer. Den där kanske vi kan ta. Ja. Och då kommer det upp så här. För att skjuta så långt. Ja då. Gick ju bra. Och masten där kan vi ta. Den där. Sen ska vi få en sak. En massa tunnor här bakom. Okej, den här blockar. Nu ska jag inte slösa bort mer tid på den, nu måste vi klara. Så, okej, den där fick sönder. Vart skulle vi nu då? Här har vi en låda med vapendelar. Okej, nu vill de att man ska åka i den här, tror jag. Ja, det gjorde man ändå. Kan vi sitta här inne och vänta på dem? Jag gör så här bara för att kunna stänga ner. Man hoppa ur här snart, eller? Nej. Jo. Där. Hade vi här då? Nades. Så, nu kan vi leka lite med den där. Okej, jag märker att jag inte säger så mycket, men spelet talar lite för sig själv, känns som. Fick vi lite cash där. Nytt kort, så. Okej, ska vi göra så här, tycker de. Slingshotta sig upp. Ja, det skit så. Men nu är vi inne här eller vad? Jaha, han var seg. Så, tack. Okej, nu var det här en sån där. Så, nu har vi en, ett machine gun. Trevligt. Kan jag plocka liv? Det hörde jag inte. Nu är det en... Är det här som skjuter på mig nu? Där. Så. Kan vi åka med? Här. Okej, då kör vi dem. Men jag vill ha pistolen där, så jag. För den är mindre värdefull. Så maskingunnet tycker jag är värt mycket mer. Ska vi se här.
Det finns mycket grejer att skjuta sönder, men det går alltid att ta sig tillbaka till ställena. Så det är kul. Det är inga banor uppdelat så. Okej. Oj. Nu tycker jag vi byter här. Får du skjuta ner det här? Och där sprängde de inte, eller? Jag är också nu begrannad där. Ja, det där var ju trevligt. Så. Där kanske. Nu blir det jätteläskigt här, nu tar de upp två, vad heter de där då? Ja, de är galna i alla fall. Sams heter de. Och då tycker jag föredrar att använda lite tungt artilleri mot de här pojkarna. Här finns ju sånt, men jag gillar de här bättre. Om vi tänker så här då. Så. Nu kan vi gå på de här. Nu kör vi. Kan vi skjuta ner ett två. Nej, det fick jag på Samsung. Vill jag inte öppna sönder skjuta ner mig. Oj. Ja, du måste spränga Samson, så är det. I alla fall på det här questen, måste du. Men vi kan spränga lite här för att det är bättre. Bli av med lite skit. Så. Nej, den gick ut och skjuta. Bra. Ja, det ska inte bli några problem med den här. Vad menar du? Jag tycker det går fast där. För alla utom dem då. Så. Nej. Well, you better make it quick, or you'll have to bring me back in a dog food can. Vad är det de inte fattar? Okej, nu blir det lite problematiskt här, kanske. Nu tappar jag mitt vapen. Okej, okay, då skiter jag. This is getting ridiculous, Kane. Next time it's you on the ground and me in the chopper. Chain of command, baby. It's all about chain of command. Så, nu hoppar vi i den här då. Okej, okay, vart är han då? Väldigt hör den här flög. Jag har sensitivity på honom. Okej. Okay. Men. Nu kastar de min nails på mig också. Asen. Vart har vi dig då? Så, tack. Då var typ första uppdraget avklarat här. Och nu vet jag inte varför det frös. Så där. Då kör vi retake härifrån, för det kraschar spelet. Men det går bra ändå. Nu hänger vi här i alla fall. Jag sköt sönder lite extra saker, så det blev inte så mycket kvar av det lägret. Där missade jag ett torn, va? Och nu fick jag massa kaos här. Tänkte att hålla de här avsnitten ganska korta, ungefär ett avsnitt. Så jag kör den här cutscenen och sen är det klart, för då har det gått ungefär 20 minuter. What's his story? A Swedish ex-charity worker, now a professional gambler and alcoholic. Det är så här de ser det på svensk, no. Som på svenskarna här. Blaine knows more about this island than anyone. Carl Blaine. Låter inte så svenskt, men kör på det. Men då får jag tacka för att ni har tittat. Och ni får gärna lämna en kommentar. Jag vet att det är ett gammalt spel, men det är ett fruktansvärt bra spel ändå.
Och det här, nu ska vi inte spoila från nästa. De har inte lagt ner så mycket tid på att forma ansikten här, känns som, om man kollar på presidenten, men vi bryter här och sen ses vi i nästa video. Hej då.